du spelar! Vi spelar Expendables! Nej, jag orkar inte. Nej, jag skulle inte orka lyssna på det heller. Vi kör Expendables. Expendables. Det sprängs det är... överallt, det är helt fantastiskt. Nu vill jag alltså, det... jag vill att hundarna ska springa ner i den där sågen. Ja. Wow! Va? Vad hände? Jag tror hunden åt en människa och blev en superhund. Jag så som hundar fungerar i verkligheten har vi ju sett. Ja, det har vi sett. Men jag bara... vill att hunden ska... Yes! Yes! Nu ska jag göra det. Det är sådana där hundar som David Attenborough brukar smyga sig in på innan han hoppar ner i en kvarn. Ja, det är exakt... Nej! Oh, vad tajmad den här var. Vad tajmad den här var. Har du tänkt på vilka balls David Attenborough har när han sitter så här? Look at these lions. Och så sitter han typ 10 meter från en hord med... En hord med lejon, säger man inte. Man ser en... Vad säger man? Säg det! Jag vet inte vad det heter. En grupp man säger... lejon. Nej, det heter någonting. Ja. Ja. I know. Det där gillade jag. De har tänkt på så mycket i det här spelet. Det ser så, alltså, när man tänker plattformsspel pixligt, då tänker man, ja, det är säkert lite taffligt. Men fan vad bra det är. Yes, ja. Nu ska jag äntligen få testa den. Varför tänker jag att pixelspel är för taffliga? De är ju coola. Nej, men alltså, de ser så ut, liksom, man tänker ju inte det. Eftersom man tänker liksom Battlefield och sånt där, då är det kvalitet. Alltså, på senare dagar så har jag börjat tänka så här, när jag ser pixelspel så tänker jag att det här är troligen mer kvalitet än Battlefield. Jag brukar inte tänka att, så. För att de testar någonting nytt istället för att köra samma sak hela tiden. Det är sant. För att liksom det här är ju så, alltså det här är ju så speciellt för att det inte är som alla andra spel. Ja. Medan Battlefield 4 kunde inte det varit en uppdatering till 3:an, Montreal? Kunde det ha varit. Kunde inte, om man säger så här. Kunde inte Hardline varit ett nytt spelläge i Battlefield 4? Ja, det är, alltså det är samma så... spel med två nya spellägen eller några nya spellägen. Men det är sådana där saker som är så tråkigt med såna här storspel. Ja, det är. Att de blir nöjda med en motor och sen tänker de så här, men vi ändrar så att skotten går lite snabbare här och sen att det har lite andra skin där. Och det är för jävligt. Så skeppar vi den, skeppar den! Och så är det inte ens färdigt. Nej. Så Master Chief Collection nu. Det var inte ens klart. Hur mycket problem som helst. Wow. Ja, så var det. Det här spelet är klart. Det ser jag. Ja. Även om det tar slut om en minut så är det fortfarande klart. Exakt. Att det är gratis. Det är klart. Ja. Wow! Ja, det där var mindre bra. Ja. Oh. Alltså, men jag gillar ändå att man dör så lätt för att annars hade det varit för lätt. För man dödar så lätt. Ja, jag vet. Wow, jag älskar sättet han hoppar fram på. Hade du en elacking på axlarna just? Ja, jag tror det. Det är häftigt. Och just det, dörrar också. Jag tänkte inte på det, de ser den inte genom dörren här. Ah, så du kan smälla upp den i ansiktet? Ja, ansikt. Det kan jag. Han blir helt tokig bara man går nära honom. Han såg dig bara, nu ska jag ta honom! Missar och dör. Skiter i att det är stup. Ja, men han dödar verkligen sig själv. Mm. Var den här snubben för specialattack? Jag vet inte. Tror du någon, du vet hur så här, på 90-talet så var det mycket så här att det var massor av program som förbjöds för att ungar gjorde saker som de såg på programmen. Och, ja. Alltså det är ju så fortfarande, men ja. Det var så här mycket så på 90-talet just för att det var så mycket konstiga saker på tv på 90-talet. Power Rangers var väl förbjudet i Norge typ? Ja, för att det var, jag tror det var några unga som dog när de gör flykicks på varandra. Ja. Hans smidiga är mycket bättre än min. Men tror du det finns något barn som har trott att liksom att fysiken fungerar på det viset att ifall man inte tittar neråt så kan man gå i luften? Nej. Du vet. Nej, det tror jag inte. För att det liksom det är ju en grej i det tecknade alla tecknade universum. Så ifall du inte tittar neråt så kan du gå i luften. Ja, du menar typ som vad fan heter den? Beep meep. Ja. Men så wow. Fungerar det i verkligheten. Nej, så fungerar det inte i verkligheten, Walter. Jag är glad att du berättar det för mig. I verkligheten så vad fan är det här? Det här är ju Arnold. Va? Det här är ju bästa hittills. Det är ju Arnold. Jävlar man kan hoppa också. Ta lite ammo där nu. Nej då, Arnold behöver inte ammo. Han behöver bara några one-liners. Åh, du sköt sönder den där. Så bra var han. Jag kunde inte skjuta sönder dem där med de andra.
nej du. Kolla de där hundarna. Får smaka på Arnolds. Nej. Fan. Det där var ju... Vad är det som händer? Jag vet inte vad som händer. Jag såg att det började sprängas det, över det. Det kom ett kryss. Jag antar att han kallade in någon airstrike av något slag. Ja, det är nog han nazin. Tror jag. Nej, fast det var jag som kastade den. Så kom det ett litet rökmål. Aha, det var du som kallade in en airstrike. Så du dödade dig själv. Ja, men det är ungefär det som det är ungefär det som jag gjort hittills. Ja, så det var ju inget förvånande ändå. Nej. Den där killen var, va? Ja, men vad tusan, det här är ju inte bra. Det här var inte det jag skrev på. Det här är ju inte en vanlig dag på jobbet. Ni sa att jag skulle få vika papper åt er. Tror du att det är någon kontorsnisse som någonsin bara fått, här har du en AK, nu ska du döda en expender bro. Fan. Ja. Fan. Ja, alltså, du får ju sämre betalt och du kommer ju riskera ditt liv och du kommer ju bli till bitar, men free dental. Exakt. Ja, fuck yeah. Och där gjorde han kontorsnissen, han dog där. Han råkade få stora sågblad på sig. Ja. Alltså jag gillar den här snubben ganska mycket. Problemet är att han nu älskar den. Det där var, kom igen Woven, hoppa ner. Jag gillade Arnold med, jag vill känna mer Arnold. Alltså jag, den här är ju hur cool som helst. Ja, han är cool alltså, men Arnold, jag vill testa han igen, för det är Arnold. Ja, och ja, det där älskar jag. Jag älskar att han bara mals ner. Ja, så han inte bara dör på dräkten, utan exakt, det krävs lite... Kasta ner en granat där, eller? Nej, skjut, ja, jo. På honom. Va? Han kastar den för långt. Vänta, ja, du tog en av dem i alla fall. Nu då. Okej, så att det är eldgranater, så de spränger inte så mycket. Nej. Du får se till att inte hoppa upp i dem där. Ja, jo, jag tänkte också det. Jag tänkte de där är inte bra att hoppa upp i. Wow. Det är kul att du skiter fullkomligt i att det brinner, medan att den bara, nej, nej. Ja, men jag är ju en expender, bro. De har oljat in sig, wow, innan. Exakt, i massa olja. Ja, de misstog... Istället för sun lotion, ja, så va? Ah, nej, det var bensin. Ja. Ja då, så där ska det vara. Alltså jag gillar den, men jag vill ju ha en Arnold. Nej, det har varit en Stallone, tråkigast hittills. Stallone. Det där var jättedumt, nu kommer jag ner till hundarna. Nej, de dog, det är lugnt. Det var smart. Ja. Hundar, alltså det brukar vara ett problem med hundar, att de sprängs. Ja, jag vet. När man kastar granater på dem. Det är så jävla drygt när man köper en ny valp och så bara... Sprängs den? Ja. Man bara, här! Är du granattålig, man tror? Ni hade ju en hund förut, sprängdes den? Sixten! Buff! Ja. Två gånger. Just det, ni hade en hund. Det är nästan, ja, så jag glömde bort det. För ni är allergiska mot hundar. Ja, vi hade en väldigt kort. Coolt. Oj, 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 vad det sprängs. Alltså det sprängs så mycket som man helt bara såhär, ja, det sprängs. Nej! Han bara, nej, USA! Han sa ju det. Va, han sa? Ja, men det vart ju en USA-flagga över. Eller en amerikansk flagga. Den här killen vill jag inte byta ut. Nej, han är ganska... Nej, nazi! Okej. Okay. Ja, där får du byta där, ut nu får jag nej, jag får börja om. Mission failed. Ska du börja om från början? Vilken är du? Dolph. Ja, du är Dolph Lundgren. Okej. Okay. Boom. Dolph Lundgren är lite farlig mot sig själv. Ja, jag vet. Nu kommer hundra bara springa ner där. Ja. Oj, oj, oj. Det är också en nackdel med hundar, att de, när de ser köttkvarnar, så tänker de, mamma? Mamma? Så springer de mot den. Åh. Oh. Mm. Bam. De låter lite grann som Homer när de skriker. Homer? Ja, från Simpsons. Ja. Det är fint. De är så jävla korkade. De bara, what? Men, vad? De där är han! Där är han! Och då flyr de istället för att skjuta. Ja. Och det är kul att det är en liten radiostyrd bil. Oh shit. Ja, jag vet. Det är som när jag var liten och när jag såg radiostyrd bilar och sprang för mitt liv. Ja, jag gjorde också det. Sprängdes. Ja, men det var ju det de gjorde. Ja. Oh. Det var det där jag hade jag sett en liten radiostyrd bil och jag visste att shit's about to go down, då skulle jag springa från den. Då hade jag också gjort det, om jag hade varit i deras situation. För jag tänker så här, okej, okay, här är ungefär, medelåldern kanske är runt 30 år. Så att det är ingen unge som åker den där.
Det är någon jävel som tänker spränga mig. Ja, det är det. Va? Mission failed igen? Så mycket dog jag väl inte? Jo, du dog. Dog jag så mycket? Ja, du dog ju. Va? Det reagerade inte jag på. Du dog som fan. Nu kommer du dö. Vad fan, vadå? Vad hände där då? Vadå, vadå, inte vadå? Nu ska jag bara gå in där och ha sönder allting. Ja, men spring bara rakt framme. Du kanske inte ska förstöra det du går på till exempel. Vadå då? Vadå då? För att från vad jag har hört så behöver man mark för att inte falla. Alltså, det där är sånt skitsnack. Ja, för sig. Det där är sån propaganda. Ja, jag borde nog sluta upp med det där. Alltså, den här killen var rätt bra. Man kan bara gå rakt. Nu är det jättesvårt här. Ja, nej, man kan skjuta sönder det. Just det. Jag tänkte att jag var tvungen att hoppa upp, men det var ju inte. De där hatar jag. De sprängs ju. Ja, det är nog det som dödar dig. Det jag tror det är det som dödar mig faktiskt. Ibland så kommer de från luften när den nazin kallar på dem. Ja. Det där var ju det dummaste jag kunde göra. Fast, men kolla nu. Det löser sig. Ja, jag flydde för mitt sprängs. Liv. Det är det, som, det här spelet går ut på. Wow. Först går det åt helvete, men sen sprängs halva banan, så det är väl okej ändå. Det var okej. Ja. Jag tänker fortsätta köra på den här killen. Han var ju helt fantastisk. Ja, jag gillar honom. Han försöker kasta en granat, men han har ingen. Han lär sig bara inte. Nej, nazi. Nazi, men varför håller du på? Wow. Mörsa bara. Nej, det var ju så nära. Vadå mission? Failed. Det här avsnittet är inte slut förrän den här banan är slut. Nej. Nu tänker jag bara... Play it cool. Speedrunna. Ja, skit i allting. Bara hoppa förbi. Det går inte där. Nu längre. Jo, men gör minigun-hoppet. Just det. Wow! Jag älskar att det sprängs om... Nej. Jo, Arnold! Nu kommer du bara vinna. Nu kommer jag bara vinna allt. Kolla vad grym man är. Annat än vinst när man är Arnold. Utom man ramlar ner för ett stup. Så när Arnold är så här hos han kanske är hos doktorn, så säger han bara, men Arnold, tyvärr, du har bara 2 år att leva. Han bara, fan heller. Och sen så lever han jättelänge. Så tar de fram doktorsregelboken och säger bara, men vänta, det står här att du är Arnold. Och det står Arnold är lika med vinst. Så här har vi, här har du. Och så får han så här massa nya levrar. De opererar in tre hjärtan. De bara, ja, vänta, ska du ha 4 armar också? För det känns ju som du är Arnold. Och allting. Alla världens människor samlas på en och samma punkt. Och de bara, vi donerar. Ja, det känns så. Det känns som att jag är död nu. En stor jävla köttklump som lever för evigt. Till slut. Det är han ju redan. Ja, jag vet inte, leva för evigt kanske. Vet jag. Man är en stor jävla köttklump. Eller vad? Kan du inte hur kasta? Ska jag ta mig över? Jag kan inte kasta du, någonting. Du är också. Det där var en multikill. Det där förtjänar Area Liberated. Ja. Wow, jag tar tillbaka allt jag sagt om den här. Ja, han kanske inte var så dålig ändå. Nej, men jag tror det här avsnittet har gjort shit, va? Ja, jo. Det var Expendables. Hoppas ni gillat. Ja. Vi syns sen på Dunderspelare. Ha det så bra. Hej då.